Radio Adventkyrkan. Jesus gjorde det fullt klart att hans rike skilde sig helt och hållet från alla andra riken som de hade hört talas om. Det var ett kärlekens rike. Vem som helst kunde bli medborgare i det. Inget krig, ingen oenighet var nödvändig för att upprätta det riket. Medborgarskap i det riket fick man bara om man ville och bad en bön, tala om man ville bli god och bad om förlåtelse. När det gäller romarna, sa Jesus, så skulle man inte vara rädd för dem. Man skulle bara älska dem, så skulle allt bli bra. Skulle de fordra att du följer med en mil, så gå med 2 mil. Om de tar din kappa, så ger de också livklädnaden. Den värsta tyrann skulle snart bli mild av en sån behandling. En gång ska alla världens riken förgås och Guds kärleksrike ska fylla hela jorden, sa Jesus. Paradiset skulle komma tillbaka. De som hade Guds kärlek i sina hjärtan skulle få komma tillbaka till paradiset som så länge hade varit förlorat. Då skulle det inte längre finnas något hat eller någon oenighet. Alla skulle älska varandra. Mildhet, kärlek och vänlighet skulle driva ut allt ont och elakt. En sådan lära var så ny och vacker att människorna böjde sig fram och lyssnade ivrigt på varje ord. Synagogor som hade varit halvtomma under längre tid blev plötsligt fyllda till trängsel av ivriga lyssnare. Snart spred sig ryktet om att en ny stor förkunnare hade uppstått. Han var ännu mer kraftfull förkunnare än Johannes. Människorna började samlas omkring honom i skaror på gatorna. De ställde frågor till honom och förvånades över det kloka svar han gav. De var överraskade att han visste så mycket. Ändå hade han aldrig gått i någon skola, inte ens i någon av rabbinernas skolor. Men det de framförallt tyckte om var det sätt på vilket han tog sig an dem personligen. Vem som än talade med honom så hade han samma varma leende. Samma vänliga ord åt dem alla. Han visste precis vad han skulle säga till var och en. Var och en som hade träffat honom och talat med honom en kort stund gick sedan sin väg med nytt hopp i sitt hjärta. Det var därför inte så underligt att Bibeln säger att de förundrade sig över hans lära, för han förkunnade sin lära med kraft och myndighet. Jesus hade nu varit borta från hemmet under många veckor. När han nu närmade sig Nasaret är jag säker på att han med spänning gladde sig över att få se de gamla kära platserna igen och hälsa på sin mor. Han kom inte dit genast. När han med sina lärjungar vandrade upp för den branta bergsvägen från Genesarets sjö kom de till staden Kana, ungefär 10 kilometer från Nasaret. Där inbjöds de till bröllop. Människor kom i sina bästa kläder och gick in i huset. Oxkärror hade parkerats utanför. Mulåsnor betade här och där. Det ser ut som om alla redan har kommit.
Och det var Ibra-kören som sjöng. Och du lyssnar alltså till Radio Adventkyrkan. Trans World Airlines, flight 57, Superjet Service. Shh, vi är inne i flyghallen. Du pratar om Bibeln. Vi är ju i rymdåldern nu och vi flyger jetplan. Vad kan alla de där gamla historierna säga mig? Allt det som skrivits för så länge sedan är till vår undervisning, så att vi genom uppmuntran ska behålla hoppet, Romarna 15 och 4. Ett Guds ord till dig från Radio Adventkyrkan. Längtar du bort till en annorlunda tillvaro? Kanske det du söker finns i Bibeln. Vi här på Radio Adventkyrkan kan erbjuda dig en studiekurs som heter Utväg. Den vill hjälpa dig att utifrån Bibeln finna en mening med ditt liv. Den här studiekursen, den är kostnadsfri och utan förpliktelser från din sida. Det du behöver göra är att du ringer in till våran telefonsvarare och lämnar namn och adress. Så skickar vi den här bibelstudiekursen Utväg hem till dig. Ring telefonnummer 21 20 24 och lämna namn och adress. Och säg att du vill läsa bibelstudiekursen Utväg. Telefonnumret var 21 20 24 21 20 24. Välkommen att höra av dig.